Välkomna panelen som idag består av Eva Hamilton, Thomas Bodström och Amanda Soconici. Jag klarar aldrig det efternamnet riktigt, men jag övar på det. Det är nära, det är bra. Soconici, va? Soconici. Alltså, förlåt. Men Bodström kan vi uttala. Det är lätt. Ja, det är så fult namn. Thomas, innan vi drar igång med veckans händelser. Du är ju själv på tapeten som gammal styrelsemedlem i Allra. Just det, jag var med ett halvår i Allra styrelse. Ja. Och nu pågår en utredning om vad som har hänt. Just det. Jag vet inte hur långt tillbaka man går. Och det är väl jättebra att det utreds ordentligt. Men hur bra var du, när man tänker på dig så tänkte man så här, ja, du gick med i styrelsen och sen så bara drog du. Ja, alltså, jag gick med då i maj förra året och jag avgick i februari. Nu så ska det här utredas och jag är lite gammalmodig för jag tycker att sådana här utredningar ska utredas ordentligt. Och sen så ska man kommentera. Det är väldigt många som kommenterar före. Ja. Ja, till exempel jag du som säger att det var fegt att dra. Du borde stannat i styrelsen och ordnat upp grejerna. Ja, ja, visst. Det går, men, det går inte med politiker i svart i Steffo, då får man direkt komma. Nej, jag är så sagt lite skolad jurist. Börjar man en sån här utredning, då ska man också följa de som finns. Och då är det liksom att inte börja gå ut och prata och störa den. Men det här ska utredas och det här ska granskas. Det är precis sådana saker som man, om jag kommer få den frågan någon gång, så kommer jag svara på. Men jag tycker det är jättebra. Det kan vara det är fem personer som har polisanmälts. Ingen är misstänkt. Vi får väl se vad det här blir. Men jag tror att det är bra för alla att det granskas ordentligt. Men då skriver jag, vi återkommer när utredningen är klar. Jag lovar att det ska återkomma i rätt tid. Men man ska göra saker och ting rätt. Det är det som är grejen när det gäller utredningen.